Thomas är en enda här idag som inte har legat med Sara. Eller hur, älskling? Jag har en kusin som också är homosexuell. Så pass. Han heter Gunnel och är nästan lika söt som du. Gunnar. Thomas heter jag, du är ihop med mig nu. Gunnar är din före detta man. Jag menar att min kusin heter Gunnar. Dummer. Ja, ibland går ju inte hissen ända upp. Det här är alltså min bror Gunnar, vars fru jag nu har övertagit. Hej! Gunnel. Och jag är Gunnars nuvarande fru Eva. Hej. Hej. Jag var gift med Janne förut och Rickard och Jeanette är mina barn, men inte Jannes. Fast Rickard bor här. Verkar det krångligt? Nej då.